Hej, hallå, hej, hallå, hej, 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 hej. Hej allihopa och välkomna till en ny video med lilla mig. Visst är det knasigt att se mig så här när jag inte är uppsminkad och snatched back and everything. When I'm just a regular dude. Det är ju så här i coronatider och allt vad det nu är som pågår i samhället, vilket är jättehemskt, så är att jag är så uttråkad. Man måste ju hitta någonting att göra, känner jag. Helt spontant. Och då är det så här att det här fluffet har ingen rört på God knows how long. Och jag tror att sist jag klippte mig är typ i december. Och man ser det väldigt mycket på den här utväxten att det är lite blont i topparna här och det resten ser katastrofen. Så jag tänkte så här. Nu kommer ni få se man boobs och skin. So children, close your eyes. Okej, okay, den här. Jag tänker en, två. Jag tänker vi kör bara. Alltså jag är så trött på det här. Jag tänker så här. Vi har en extreme makeover nu. Ni får gå och se mig gå från det här till liksom mitt andra jag sen då. I alla fall så jag tänker vi drar av allt det här. Let's do it. Oh my god. Det tog tvärnit direkt. Den bara tuggar och det blir liksom. Oh my god, alltså det kommer inte av. Oh my god, det här är så sjukt. Kunde jag raka av mig det? Men den här visst. Jag vill liksom bara få bort allt det här långa. Jag tror det är där som är i vägen. Det gör ju ont. Tänk att allt det här är. Det här är liksom döda celler. Okej, okay, jag har typ fått bort allt. Gud, jag har hår hela munnen och hela ansiktet. Det är verkligen, det är liksom nerrakat nu. Men jag måste ställa mig i badrummet och verkligen se i nacken och allting. Och liksom shapea till det som jag vill ha det. Så I'll be back. Vi gör så här, jag är tillbaka alldeles strax. Okej, okay, det är så här. Det blev mycket kortare än vad jag hade tänkt mig. Men vad gör det? Det växer ut, det är bara hår. Så det vi ska göra nu är att vi flyttar pälsen. Sen ska vi köra lite hemmafärgning. Jag vill bli superblond. Som ni kanske ser så har jag gjort det här några gånger. Sen får man ta så här efteråt sen tänker jag att man går igenom typ och ser vart det är någonstans man har missat med trimmen. Jag har ju så mycket hår, alltså jag har ju supertjockt hår. Det tar ingen tid direkt att lägga i så här. Då är det i. Så, vi ses i nästa process. Det har varit ju absolut mycket ljusare och gulare än vad jag trodde det skulle bli. Och det är så ljust långt ner i botten så jag ser sjuk ut. Hur man gör med en sån här har jag ingen aning om. Man trycker på den. Gud! Så att... nu funkar det inte att trycka på den längre. För jag har så mycket hår. Och gud vad skönt det var, det var helt iskallt. Så då. Ses snart. Det har varit väldigt mycket kortare än vad jag tänkte och väldigt mycket ljusare än vad jag tänkte, men jag är supernöjd faktiskt. Jag känner själv att det blir bra, jag känner mig nöjd. Allt ljud som pågår bakgrunden är på grund av att vi har folk här och vi har varit ute och käkat precis och det har varit supergott. Men tack hur som att ni tittar på den här videon. Tycker ni om videos överlag som jag gör så tryck gärna tummen upp, subscriba och lämna en liten kommentar om vad ni vill se för någonting. För det kommer komma väldigt mycket content just nu. Det är liksom så att vi sitter i karantän och det är liksom helt ofrivilligt. Tack för att ni har tittat och hoppas ni får en superfin dag och hoppas ni är friska. En låt, jag vet inte. Tack så mycket. Puss.